Okej, på riktigt är det här nu mitt typ så här 20:e försök att spela in den här. Men det är bara för att jag så här väldigt så här måste prestera bra. Jag kan inte liksom göra halvt bra, jag måste göra det perfekt. Jag får bara sluta tänka så och bara göra någonting. Och förlåt om den här videon blir lite kort. Men det får bara vara så. Ni som har känt mig länge vet att jag typ 2017-2018, någonstans där, hade jag en YouTube-kanal som var jättedålig. Det här är då mitt andra försök att skaffa mig en YouTube-kanal. Jag har flyttat till Spanien. Så jag vill dokumentera det här lite. Jag vill så här kunna se tillbaka på tiden, så här hur det var i början när jag flyttade hit liksom. Och hur det är liksom om ett år typ. Och det här är lite roligare att typ sitta och skriva en dagbok på sitt rum liksom. Så då, jag flyttade hit för 2 veckor sedan. Jag flyttade hit då med min mamma och den familjen. Och min pappa, och de bor kvar i Sverige. Så att jag kommer fortfarande åka lite mellan Spanien och Sverige. Så det är inte som att jag har flyttat hit och aldrig kommit tillbaka. Och det var ganska jobbigt. Att flytta, det har den. Det är fortfarande så här, jag förstår inte riktigt vad som har hänt. Jag förstår inte att jag liksom har flyttat till Spanien. Jag tror liksom att jag ska åka hem snart och liksom allt blir så vanligt igen. För ja, jag känner mig inte alls hemma här än. Dock, det känns lite bättre för varje dag i alla fall. Och det är bra det. Jag har då haft väldigt mycket hemlängtan för att jag just vill känna den här känslan att jag är hemma och att jag är trygg liksom. Särskilt så längtar jag ju hem för att jag har liksom mina kompisar hemma, jag har min kille hemma, jag har halva min familj hemma. Här har jag inte en enda vän. Jag har inte min kille här heller. Alltså så här, jag känner mig väldigt ensam, helt ärligt. Jag ska inte gå i skolan liksom, i en fysisk skola. Jag ska gå på distans. Så att det är inte så att jag går i skolan och träffar människor i min ålder och liksom får vänner så. Så att det är ganska svårt att få vänner när man liksom är i ett helt främmande land. Man kan inte språket och man sitter hemma liksom och går på distansskola. Det blir liksom lite svårt att skaffa vänner. Men på något sätt får det gå, för jag tänker inte bo här i liksom flera år och inte ha en enda kompis. Så att just det har varit väldigt jobbigt att jag så här inte har någon här jag direkt kan så här åka och träffa eller vända mig till, utan jag är liksom fast här med familjen, om man säger så. Alltså så här, det är klart att jag gillar att vara med min familj. Alltså så, vi hittar på saker ibland vi också, men familj och vänner är ju helt 2 olika saker. Det är inte som att jag säger att jag har ett socialt liv för att jag hänger med min familj. Alltså så här, ja. Också en grej är väl så här, det är väldigt jobbigt med mat här. Just för att jag är en väldigt kräsen person när det kommer till mat. På vissa saker så här, jag kan inte äta typ vegetariska köttbullar om det är ett annat märke än vad jag liksom är van vid. Och det är inte som att det, är så här, det finns samma märke på mat här som i Sverige. Så det är ganska jobbigt att så här, testa nya grejer. Och här är väldigt mycket så här, havsmat som jag inte heller direkt så här, är van vid och älskar. Så det är väldigt kamp för mig varje dag att hitta någonting att äta. Det var liksom bara jobbigt att äta typ smör första dagen som var i ett annat märke än vad jag är van. Men ja, det är väl bara någonting man får lära sig att komma över. Samma sak. Det började faktiskt med i somras när jag var i Spanien med min kille. Då fick jag för mig att jag kunde inte dricka vanligt vatten. Det behövde vara bubbelvatten eller någon läsk eller någonting. Alltså så här, jag kunde inte dricka vanligt vatten. Inte på restaurang heller. Så det var bara någonting som satt sig i min hjärna. Alltså jag har kunnat det i Sverige. Alltså då har jag kunnat dricka vad fan som helst. Men så att nu när jag kom tillbaka hit till Spanien så hände exakt samma sak. Jag kan inte dricka vanligt vatten. Inte, alltså så här, aldrig. Utan vi har fått köpa så här flaskor med bubbelvatten till mig. Ja, så det är också någonting som jag bara måste komma över, känner jag. Alltså så här, det är ju bara någonting som sitter i mitt huvud som jag bara så här måste bryta. Jag har inte druckit ett helt glas vanligt vatten här sen jag flyttade hit, tror jag. Eftersom att jag så här typ precis flyttat hit så jag har inte direkt så här upplevt så mycket än. Så att jag vet inte, jag kan inte direkt säga så mycket mer än att det är ganska jobbigt. Men det här med min distansskola. Jag ska läsa 4 kurser. 4 kurser är liksom heltid. Så jag ska läsa i alla fall matte,
psykologi och svenska. Sen måste vi bara komma på det fjärde ämnet som jag inte vet om vad jag vill läsa. Alltså det känns bra att gå på distans för att jag har inte, under många år så har jag typ inte klarat av att gå i en fysisk skola. Alltså det är såhär, det typ går inte. Jag kan gå där i typ, alltså nu i höstas när jag började gymnasiet, då gick jag där i typ så här, vad var det, en månad, en och en halv eller något, och sen så slutade jag gå dit. För det blev jobbigt. Ja, så att distans känns ju bra, men samtidigt dåligt för att jag inte kommer träffa människor. Dock har vi kollat upp så här, det finns, ni vet, språkorganisationer som man kan åka så här på språkresa med och grejer. De har ju skolor, språkskolor lite överallt i olika länder. De har den här där jag bor, så då har vi kollat upp att man kan, alltså jag kan ta typ spanska lektioner där under typ 2 veckor. Så går man så här på några lektioner per dag. Och då så kan jag ju träffa andra kanske. Då får man ju hoppas på att det är någon där i min ålder typ, alltså så det är inte säkert. Det står att typ medelåldern var 24 eller någonting. Man bara, okej. Men ja, alltså det kan man ändå göra för att typ komma ut i huset också. Alltså såhär, det var typ det. Det här är min lilla första video. Jag hoppas att det blir lite bättre framöver med hur jag är framför kameran. För att jag tycker det är ganska jobbigt, helt ärligt. Jag är ändå väldigt stolt över mig själv. Jag har suttit här och bara snackat, alltså fritt. Jag var inne på att jag typ skulle skriva ett helt manus och ha framför mig, men det känns jättefejk. Gud, jag kommer gråta om jag inte blev nöjd med den här nu, för att alltså, nu pallar jag inte försöka mer. Så, vad fan säger man nu? Man säger hejdå, det är ganska jobbigt. Hejdå eller vad fan? Hoppas ni får en bra dag och hejdå. Ni, alltså, man kan inte säga! Alltså gud vad jag inte har tittat in i kameran. Alltså jag vet typ inte vad man ska titta. Man ska titta, alltså där. Men okej, hoppas ni mår jättebra i alla fall, så hörs vi någon annan gång. Förhoppningsvis. Hejdå!